av mig vet ju att det här är lite tidigt, så att jag tar ingen frånvaro nu. Vänta med det. Det finns dagar då man själv känner sig jätteglad och positiv. Det finns dagar då man känner sig lite nere och tycker att det här är inte så kul. Och det dyker upp en massa saker i huvudet som man själv kanske inte vill ha där, men ja, de dyker upp ändå. Och då gör jag så att jag tar fram en liten bok som heter Var positiv. Och den är skriven av Gunnel och Kjell. Jag har tappat deras efternamn. Men den tycker jag, Gunnel och Kjells värld heter den. Och den tycker jag ger mig positiva vibbar och lyfter mig lite grann. Och det tänkte jag dela med mig lite idag. I de här tiderna behöver jag vara mycket positiv. Bakom molnen finns alltid en klarblå himmel. Ibland måste vi våga testa, ta steget ut i det okända. Vi vet inte alltid hur det kommer att sluta, men vi provar så får vi se. Vi måste tillåta oss att misslyckas mer än en gång, och det ger oss en förutsättning. Det betyder kanske inte riktigt som här, att man nästan slår halvslår i gälsen. Men han lyckades till sist, om vi ser, hoppa över ribban igen. Om man alltid har roligt så märker man inte att man har roligt. Därför måste man också ha tråkigt ibland för att uppskatta det roliga. Och sen har jag en önskelista för er föräldrar som kanske tycker det är nog bara jag. Men det är en föräldrars önskelista över vad vi skulle vilja att barnen sa. Och här är då 7 saker. Att barnen säger att ni är toppen föräldrar. Nummer 2. Det gör ingenting att datorn tar oss in. Nummer 3. Nej, tack. Den är alldeles för dyr. Jag behöver inte den saken. Eller, jag har redan bäddat sängen. Eller, vad kan jag hjälpa mig? Eller bara säga att det var mitt fel. Eller, det gör inget. Ingen av mina kompisar får göra det för sina föräldrar. Det gör det ingenting att jag inte heller får göra det. Sen tycker jag att man får peppa sig lite dagligen. Och det är jag kan, jag vill, jag ska. Jag kan, jag vill, jag ska. På trappan här som kanske inte är riktigt synlig så står det satsa, pausa, satsa, pausa. Då kommer man till succé eller till önskade målet att man känner sig bra i alla fall. En av de största energikällorna är stolthet över vad man gör. Och det lyfter oss. Det kan vara små saker som vi kan känna oss nöjda med. Lämna in en uppgift eller bara slutföra någonting man har planerat där hemma. Det är de små vinsterna som man kan bygga upp och känna den stora glädjen här i bröstet. Ansträngde jag bara glad och trevlig till klockan 10. Sen går det av sig själv resten av dagen. Och det finns faktiskt i psykologin ett ordspråk man säger fake it until you make it. Man ska låtsas fram till att man känner det här. Och det är kanske ganska positivt att vi slänger på ett leende och sen så efter klockan 10 så är det kvar. Småhus kan rymma stor glädje. Det har ingen betydelse var man befinner sig. Och hur litet det är. Det kan vara en stor glädje. Och när så många andra har klarat det, kommer också du att klara det. Det är också ganska bra riktlinjer att man funderar på att andra människor har gjort det innan mig. Det kommer nog jag också att klara. Det ska nog gå. Och sen helt enkelt, bestäm dig för att vara lycklig. Så är du lycklig. Och det var allt jag hade. Förlåt, det är det
alla, hjälp oss, välsigna oss, låt ditt ansikte lysa över oss. Ge oss fred på jorden och frid i våra hjärtan. Amen. Amen. Ja, då undrar jag om någon har något meddelande. Hej allihopa. Klockan halv elva. Alla på allmän kurs är välkomna ut. Vi träffas utanför parkeringen vid garagen. Ni har fått information om det via Skolsoft och via era lärare. Så att när ni kommer dit så kommer ni att få välja vilka grupper ni vill vara med i. En annan sak är att när ni nu går in på den här YouTube-kanalen, gå in och prenumerera. Man klickar på länken och sedan är en ruta längst upp där det står prenumerera. Prenumerera på den. Vi är ungefär 60 stycken nu som prenumererar. Vi måste komma upp i 100. Okay? Mm. Så gör det. Prenumerera på den här YouTube-kanalen. Mm. Det är fantastiskt att så många ändå är med oss live. Jag har precis passerat 100, kanske. Jag laddar en online som tittar.